One short, one short, one short. Han är korta! Nej, jag kan inte, jag gör sitt spår. 3, 2, Madda fucking 1. Hur läggs av oss med Sampe och välkomna ska ni vara till en lite ny Road to Global DDL. Ni, jag vet inte. Skitsamma, vi kör med Falken idag, my man, vi kör på DAS 2. Tjena grabbar. Tjenare. Och vi har säkert kommit med tre ryssar, men I don't give a fuck, vi kör ändå. Hello guys. Okej, okay. Ja, de svarar inte ens, så det är säkert ryssar. Glöm inte att lämna en fet tumme upp på den här videon. Kan vi nå, okej, okay. Vi nådde 1337 likes. Nej, men vi nådde typ 400 likes på någon video för någon vecka sedan. Och jag känner att, okej, 400 likes. Kan vi nå 400 igen? Om alla som kollar på videon trycker på tumme upp, paus videon, tryck på tumme upp, då kan vi nå 400, det vet jag. Så, yes, vi kör en komp. Helt enkelt, ja. En dadbe. Bra, bra, jätte, otroligt fint. Nu ringer matte mig på Snapchat, alltså fan. Oh. Nice, sista T-spon typ. Han är min, han är så min, han är så min. Nej, han är min brush. Du kommer dö, så jag kommer ta han, jag lovar dig. Yes! Fuck you man, fuck you. Okej, så DAS 2, det var ett tag sedan, jag såg det på min kanal. Jag bara, vilken bana har vi inte spelat på länge? Jag bara, DAS 2, DAS 2 i den banan. Den här banan, antingen förlorar man 16-0 eller vinner 16-0. Inte riktigt, men nej, alltså ni förstår principen. Det är lite risky av oss att dra en liten dual Q på den här banan. Men det finns ett ord som heter YOLO. Oh my god, jag fick åka med huvudet före. Åh du, Ukraina Kahai kommer nog dö. Nice, nice, okej, 2-0. Jag vet inte, både jag och Falken har inte spelat kom på typ två, jag vet inte, jag har inte spelat på typ två dagar. Jag spelade igår dock, men ja. Det gick skit. Ja, nej men ja, det gick skit igen som jag också. Så det är såhär, vi har inte spelat någon komp då heller. Jag körde en death machine här, så donate me yellow, vadå donate? Donate? Donate me. Vad sa du? Alltid jag försöker med såhär dåliga vapen för jag har inga pengar. Jag dör hela tiden. Oh yes, nu har vi mycket pengar. Okej, okay, nice, det är nice, jag ska inte klaga. 3-0, det är det. Ja, det går bra, det går bra. Det är asbra. Hallå. Oh, hej Samuel, ja du. Let's do a very nice tactic. Okej, okay, wait, I'm short. Jag är på kort, jag är på korta. Jag lovar, jag står i korta, jag är över er. What the fuck, kolla. Kolla så. Oh, där är asnice, där är asnice. Jag ska stå här. Jag kan se när han kommer. If you donate to me, donate. Va? Vad skriver han? Vad skriver han i chatten? I'm covering short guys. Kanske låter som att jag inte gör det, men jag gör faktiskt det. One short. Han är korta! Nej, jag kan inte, jag gör sitt spawn. Oh my god, one short. He's on A site. Oh my god. Short, now he's going back to mid. What the fuck? Oh, jag ser hans vapen där. Oh, nice. Nice. Oh du, det är jättemycket lång. Oh my god, jag är quite off the white alltså. I'm coming. Oh my. Och då, alltså, oh, jag såg ingenting alltså, det blev en sån här bug. Så. Det gick bra, Sampe. Hallå? Oh, under you! Nej! Nej! Han har det? Han har det! Oh my god! Nej! How the fuck? Yeah, good job, man. Är de pit? Oh, ja, jag choker dick alltså. Åh, ni har träffat han! Fan, nu måste vi väl leverera lite här. Eller jag måste. Nej, men det är klart. Jag är T-spelare. Oh yes. Nu kan jag få skina. Han är side också. Okej, jag fick skina. Hallå, där var han all. Save. Ska vi pusha? Oh, jag laggar på unkur då. Laggar SK? Ja, lite grann, men det är ingen fara. Du pusha B eller? Ska. Okej. Okay. Jag går till. Alltså, dra långa då. Tog du? Bomb. Va? Nej. Vänta, såg han mig på kartan eller? Fuck, jag hade bara kunnat skjuta den i skallen. Men det är digen alltså, den flyger åt alla. Ja, precis. Alltså, jag vågar inte riskera. Good job, man. Ja, det här, alltså 7-5, det är nice alltså, det är helt ärligt. Det är skitnice. Ja. Jag tränar AWP. Thank you. Han blev förvirrad. I don't know, someone took it. Oh, hallå. Välkommen. Åh, vad tur jag har. Alltså, fy fan. Och den här AK:n är min. Nej men. Vad fan? Så får jag en M4 och fan skitlite skott. Nice. Shit vad det är lakigt i mitt rum. Två datorer, tre skärmar, en fet jävla studielampa. Ja, det är ju lampor överallt. Inget fönster uppe. Alltså, det är så lakigt i det här rummet. Ni fattar inte. Så han är min. Jag ger inte upp. Never give up alltså. Kom igen. Yes! Det var inte han, men det var någon. Det var minst lika bra. Kan till också.
Nej, jag träffar honom va? Ja, 72, jag svär, alltså 99, jag skiter i. Det är bara ruscha va? Mm, ja det är ju det är bara då. Jag kommer säkert dö första, men jag får ta kulan. Han är ett skott satt där, ett skott. Yes. Åh, hallå, jag dog. Nej, ja, en till där, 31 typ, någonting. Och sista också. Hjälp din polare, hjälp din, nej! Det här kunde ha gått åt andra hållet, men nice. Åh, men jag vill verkligen inte, jag vill inte. Jag har sån där dålig kev, jag har inte så här full kev. I got bad kevlar, you know, and 30 HP. Åh, ge mig plant så jag får lite extra points, jag flyger upp på listan. Ja, jag får ändå points, 350. Men någon pajade jag. Du kör digel, din lilla galning. Ja, jag får en drop här. Who needs a gun when you got the gun, liksom? Jag tror han pushar långa, snabbt. En död kort då. Åh, pushar långa, behöver hjälp, snabbt, Spring by it. Ace clay, nice. Jag har ingen MVP, what? Jag har inte gjort något bra någon runda. Det betyder att det är i den här rundan vi ska leverera. Tja. Jag heter Sampe. Nej, det där var träff, alltså jag svär. Jag suger så mycket dick för cash, alltså. Fy fan vad dålig det var. Nej, så korta, alltså är det ett skämt eller? Åh du, en är CP. Han är min, yes det var. Let's catch them all. Pokémon. Choke Samuel, på långa. Vi är typ exakt samma, hur fan kan du ha 5 MPS? Och jag vet inte. Ge några till mig. Jag donerar här. Slash donate MVP. Ge mig två stycken. Tack. Åh, nu känner jag mig så mycket bättre alltså. Hallå! Välkommen! Ja, men nej! Oj, okej, shit, det där händer, det grejer. De här kommer du i kappa fan. Självklart ska någon alltid gå någon annanstans. Grönen vet inte vart de ska gå, han bara slår T-spawn och bara, vart ska jag gå? Nu bestämmer han sig för att IP. Snälla säg att jag får långspawn alltså, då drar jag av IP. Ja men, jag fick det! Ja, alltså fan, han missar, jag missar. Alltså jag laggar, får långkula. Kolla nu, klatsch. Wow. Jag träffar han. Det ser ut som att han har typ mens, det kom ut en liten glutter. Nej! Oh. Alltså alla går jämna stats, det är jag måste bara säga det, men jag hänger MVP. Ja, jag skulle kunna runera oss om man kunde. Mm, what the fuck is going on guys? Alltså, nu ska man ju lagga kula igen, alltså fan. Nice, bra, jättebra för alla. Nu fortsätter vi. Jättebra, otroligt fint. Jag vill absolut inte. Gå bra. Ja! Alltså, hur fan kom han dit så snabbt? I mid bakom oss. Köper bara, alltså wow. Vi kan inte förlora, alltså vi kan inte förlora här. Vi, alltså nej. Alltså det jag säger med banan, alltså det är så risky. Det kan hända både det ena och andra, alltså. Nice. Och nu är det en till på B bara. Det är bara att köra, det är 4-1 på B. Det går, han kan inte ta 4 pers, omöjligt. Eller han kanske kan det, pressen. Han kanske kan det. Var är han blöd? Va? Var har han mid eller? Jag tar dem där, då får de en guldstjärna med, alltså. Okej, han kan ta det. Det kan han lätt göra. Alltså det här händer inte. Hur kan han gå så långt? Jag fattar, han har ju, det här är on the luck alltså. Han kommer choka med digen. Vad gör de? Han står på platå, jag svär. Nu han kommer där. Nej, alltså hur lyckas han få plant? Varför la han inte mörka plant? Ja, nu är han svigt alltså. Hejdå! Oh my god! What the fuck? Oh my god! Nej! Nej! Såg du det där? Tyvärr. Wow, det där var bland det sjukaste jag sett. Det där var bland det sjukaste. Alltså, what the fuck? Alltså, om vi vinner gamet på grund av det där. Alltså, då hade han och gaming tiden alltså. Sampe! Ja? Jag hoppar skönt. Nej. Nej, jo. Vad sa du? Du var... Jag var här. Var det här? Ja, du vet, precis nere för... Rampen? Fuck it. Ja, exakt. Så hoppa. Du hoppade och han var korta.
längst A typ. Han var längre in på A, alltså han var A-site. Det här gamet, vad händer? Vad händer? What the fuck is going on? Jag vill ha en MVP i det här gamet, det borde as. Jättekul, jätteskoj. Men jag tror inte det händer. Ja, två alla. Okej. Okej. Clear vart. Nej, han kommer ju dö! Han kommer ju dö! Nej, hur dog inte han? Alltså 14, jag klarar inte av sånt där, jag sitter och dallar med benen alltså. Nej, alltså, nej. 3 mot 3! Jag går till spawn. Det är när han kommer bakom dig. Det vore fan jobbigt då. Nice. 15-14, nice. Jag köper upp hela butiken. Vad är grejen med tills varje game jag spelar in ska bli så jävla tight. Åh, vad gör du? Jag smokar CT åt dig. Ah, där var han, allt. Oh my god. Åh. Dampe. Det var mitt fel. Nej, det var mitt fel det där. Ah, ja. Tack som fan för att ni kollade på videon. Om ni tyckte den var kul, glöm inte att gilla. Stöd like nu liksom för det här som hände. Kolla, jag fick den här av en sub. Den här på DreamHack fick jag, The Boss. Så alla kommenterar The Boss. Kolla, skriv The Boss om ni har kollat hela vägen hit och ser det här. Kommentera The Boss, likea videon, prenumerera på kanalen om ni är nya. Checka in Falkes YouTube-kanal, skitgrym, jättefin grabb, jättegullig. Länk finns i beskrivningen. Vi hörs och ses i nästa video. Peace!